Ja, men då kör vi då. Varmt välkomna hit. Varmt välkomna till er som är här på Gävle slott. Men också varmt välkomna till er som deltar via webben. Och varmt välkomna också mitt in i den gröna omställningen som näringslivet vill vara med om och också redan är med om. Här idag så ska vi ju kasta oss rakt in i temat energiförsörjning och med målet att sätta ännu mer fokus på vad vi behöver samlas kring för att nå dit vi vill. Och ni kommer att höra hur vi ska göra det. Dels genom en näringslivspanel och dels genom en beslutsfattarpanel. Jag heter Marie Barling, jag är hållbarhets- och kommunikationschef på Mellansvenska Handelskammaren. Och det här seminariet anordnas ju av Ellevio och Länsstyrelsen Gävleborg. Och vi ska snart få höra från Ellevios vd Johan Lindehag. Men eftersom nu är vi ju på Gävle slott, så det känns det ju brukligt tycker jag att lämna över till dig, Per Bill, landshövding i Gävleborg. Varsågod. Tack så jättemycket och välkomna hit allihopa. Elektrifieringen som vi just i början av, eller kommit en liten bit in i, drivs av många olika delar av samhället. Och normalt sett så brukar det ju vara politiken som stakar ut vägen och så kommer näringslivet släntrande lite efteråt och tänker så här, tjänar vi några pengar på det här? Är det här riktigt bra? Och så där. Men här befinner vi oss lite märkligt nog precis tvärtom. Här är det näringslivet som går först och säger det här är jättebra för oss. Vi kommer kunna sälja våra produkter med premium därför att de har inga CO2 carbon footprints och så vidare. Och politikerna kliar sig i huvudet. Och många av dem lever fortfarande i världen där nej är det säkraste svaret. Och jag har försökt att få dem att säga, säg ja varannan gång eller säg inte nej, säg kanske, för att travestera någon gammal svensktoppslåt. Men jag tror vi har gått förbi den tiden och vi måste gå raka vägen till att det handlar inte om att säga nej. Det handlar knappt om att säga ja. Det handlar om att säga ja tack. Så viktigt är det vi står inför nu. Och om vår region och Dalarna och Värmland vill att allting ska ske norr om oss och söder om oss, så kommer det få väldigt, väldigt tydliga effekter på vår region i framtiden. Så att det gäller verkligen nu att vi allihopa börjar dra åt samma håll och att vi lär oss att vindkraftverk är vackra. Att solpaneler på jordbruksmark är fullt okej. Okay. Det går att återställa. Det här är reversibla processer. Det här är inte för alltid. Om många år så kanske vi har all energi vi vill. Från nya uppfinningar, från modulära kärnkraftverk och vindkraftverk som står långt ut. Men vi kan inte hålla på och säga nej till allting de kommande 20 åren, därför att vi tror att år 21 och 22 i framtiden så kommer allting att fixa sig. Vi har gått från när jag kom hit för 8,5 år sedan, så kunde jag tillsammans med kommunerna glädjas åt hur många nya jobb vi kunde få. När Microsoft flyttade hit till exempel, en glädjens dag. Fantastiskt viktigt. Nu ser vi hur vi tackar nej till nya jobb. Och det är inte några hundra, utan ackumulerat, vad kan det vara, Göran? 3,5 tusen jobb har vi tackat nej till i Gävleborg. Det är förskräckligt. Vi som förstår vad 3,5 tusen nya jobb inom industrin innebär, både i att snabba på utvecklingen för en grön framtid, men också vad det ger i fråga om spin-off i andra branscher. Hur folk skulle börja flytta hit, hur vi skulle kunna få mera resurser att lägga på vägar och järnvägar och allt möjligt annat.
Det gäller verkligen nu att vi allihopa tillsammans får upp awareness om att vi har förlorat. 3,500 jobb har inte kommit hit. Vanligt folk, de brukar sova ganska gott kring sånt här tills redan befintliga jobb försvinner. Då vaknar de. Och då undrar de bums varför politikerna inte har gjort något. Och vi börjar närma oss den punkten idag. Det är inte långt kvar innan redan befintliga jobb i Gävleborg är i farozonen på grund av att vi inte har den effekt vi behöver. Så att, och då kommer yrvaket våra medborgare att undra, vad har ni hållit på med? Så att vi behöver göra väldigt, väldigt stora investeringar i vår framtid. Och det kommer komma väldigt mycket kapital till vår region om vi möjliggör de här investeringarna. Och vi behöver arbeta tillsammans. Allihopa i det här rummet måste tillsammans hjälpas åt att gå från nja till ja tack. Och det gör vi bara tillsammans därför att det är då vi är starka. Det är då vi har möjligheter. Det är då också vi kan få folk att börja lyssna på oss redan nu innan vi har tappat befintliga jobb. Ja, det kommer att vara jobbigt att gå ut och berätta om att det blir en vindkraftpark här och det blir solceller där och så vidare. Men det är väldigt, väldigt mycket bättre att ta den utbildningskampanjen nu än att vi om några år ska stå där och medborgarna undrar varför sa ni ingenting? Varför lärde ni oss inte hur viktigt det här var? Därför det här är på blodigt allvar och vi kan bara göra det här tillsammans allihopa. Och det är det som jag hoppas att den här dagen ska handla om. Hur vi tillsammans kan hjälpas åt att få hela vår region att gå från till ja tack. Nu gäller det att göra grön omställning så fort som möjligt. Allting är inte superroligt, men vi kan inte allihopa köra Teslor och hoppas att grannkommunen ska stå för den gröna energin. Grannkommunens medborgare hoppas att det är granngrannkommunen som ska stå för den gröna energin. Och den paradoxen kommer inte att funka, utan då får vi brist och då har vi riktigt, riktigt stora problem. Så, jag börjar att måla lite svart, rött, grått sådär. Men nu så går vi bara framåt härifrån. För så här vill vi ju inte att det ska gå. Utan vi vill ju allihopa att vi tillsammans kan se till att tillsammans med Dalarna och Värmland och hela Bergslagen så ser vi till att om 10 år så undrar folk, hur gick det där till? Hur gick de om oss? Va? Så att det är dit vi ska. Marie, du guidar oss igenom det här, va? Jag ska försöka. Tack så mycket, Per. Tack. Du kommer ju också. Ja, absolut. Jag ska aldrig vara snål med applåder. Nej. Du kommer ju tillbaka också. Eller jag är med hela beslutsfattarpanelen. Jag gillar tyngden i det. Ja, men den i den bra. Panelen. Ja. Så då ställer vi också det lite mot väggen. Förlängda arm och regeringen har sagt att vi ska dubbla mängden grön energi så att jag vet redan vad jag ska säga. Välkommen tillbaka sen. Tack. Då tycker jag vi ska gå vidare till dig, Johan Lindehag, eftersom det också är Elevio, att det här är på Elevios initiativ att vi har det här seminariet tillsammans. Så får du också berätta lite mer om den rapporten som ni har tagit fram och också vad det innebär för oss i Gävleborg specifikt. Varsågod. Tackar så mycket.
Johan Lindahl, vd för Elevio. Och ja, Per sa det väldigt väl. Mycket kommer att hända i Gävleborgsregionen och vi måste jobba tillsammans för att helt enkelt möjliggöra det här gemensamma projektet. Väldigt trevligt att vi får vara i din residens här idag också på Gävleborgs, eller Gävles slott. Väldigt vackert och fint. Jag tänkte börja med en liten summering av den här rapporten som du meddelade, som vi släppte. Och det är för hela landet och vi har också per län och hur mycket el som kommer behövas och hur mycket produktion som kommer behövas och mer eller mindre exakt var. Och det är till och med att vi har betydligt högre upplösning så här, men på grund av konfidentialitet kring olika industrier och vilken tilltänkt etablering de har, så kommer vi inte gå så djupt, både av tidsmässig skäl och också av andra skäl som ni kan tänkas förstå. Då ska vi se, klick, klick, klick. Här kommer den. Och vi känner alla till att vi ska trycka ut de fossila bränslena både i transportsektorn och de fossila bränslena i industrin. Både självklart för miljön och klimatet och också för svensk konkurrenskraft, som också Per var inne på här. Vi ska tillverka gröna produkter på export, skapa gröna arbetstillfällen, skatteintäkter och välstånd. Det här är vår nästa industrialiseringsvåg och därmed också elektrifieringsvåg. Staret är elektrifiering. Och vi kommer se nu att vi går ungefär på en 140 terawattimmar ligger Sverige på idag i totalt elförbrukning i hela landet. Och vi kommer landa någonstans kring 340 terawattimmar i 2045 när vi ska vara utsläppsfria. Så en enorm ökning, 1,5 Sverige till ska till i systemet. Fantastiskt mycket. En del är transportsektorn. Förbrukningen där på el kommer att tiodubblas, fast från ganska låga nivåer. Men den stora, stora frågan är industrin som ska ställa om. Både befintlig industri som ska trycka ut alla fossila bränslen till förmån för elektrifiering och också nya industrier som etablerar sig i Sverige och också i den här regionen som vi representerar idag. Med massor med nya arbetstillfällen. Den röda lilla linjen som ni ser som vi kommer tillbaka till är elproduktion. Och lagren under här är helt enkelt vad kommer att driva på förbrukningen. Och den röda är hur kommer produktionen se ut. Och vi hade förra året så hade Sverige på total nivå. Vi var en väldigt stor nettoexportör. Så vi exporterade väldigt mycket el till våra grannländer. Men som vi vet så har vi egentligen kanske mera nätbrist än vad vi har elbrist idag. Så vi har också svårt att föra över elen inom landet. Men vi kan exportera den, men det blir svårt att konsumera den i vårt eget land. Helt enkelt överföringsförmågan. Och det är där bland annat den här rapporten kommer in i bilden och Elevios uppdrag. Det kommer då behövas en fantastiskt mycket investeringar. Så att utsläppsfritt per 2045. 1,5 Sverige till i elförbrukning och fantastiskt mycket elnätsinvesteringar som ska koppla ihop den nya produktionen till den nya konsumtionen. Och närmare 1,000 miljarder i nominella belopp kommer att investeras. Och ni ser också hur cykeln ser ut, när i tiden det här kommer att behöva ske. Det är inte så att ingenting händer till 2044 och sen blir det lite busy sista året. Utan det är snarare tvärtom på både nationell nivå och som vi kommer tillbaka på nästa bild här i Gävleborgsregionen. Så är det som mest hektiskt i närtid de kommande 9 åren. Kommande kanske 10-12 åren på nationell nivå och här i Gävleborg ännu mer akut. Och det är ännu mera förfrågningar i närtid som är helt reella som ett behov som måste mättas. Då. Fantastiskt mycket investeringar. Arbetstillfällen som kommer skapas genom det här till att börja med. Bara för enhetssidan, 1,000 miljarder. Hälften är material, lite slarvigt uttryckt. Hälften är personal som ska genomföra de här investeringarna. Så vi skapar gröna jobb med det vi kan möjliggöra. Men också våra investeringar som vi genomför kommer såklart skapa väldigt mycket arbetstillfällen. På nationell nivå och det vi kommer in nu på också på hur det ser ut i de här delarna av landet. Här är man nu får säga så en lista på elförbrukningen, ni ser det mörkgröna per län. Elförbrukningen hur det ser ut idag är mörkgrönt och i ljusgröna är den elförbrukningen som kommer att tillkomma per län per 2045. Och här är då helt enkelt sorterat efter
hur länen kommer att se ut per 2045. Och jag har såklart ringat in där vi står idag i Gävleborgs län, som också kommer öka sin elförbrukningen markant. Och vi kommer se det på nästa bild här. Och kollar vi just på det då, så är det 128% mer förbrukning per 2045 jämfört med vad vi har idag. Och det stämmer likadant som det är på nationell nivå. Det är till viss del transporterna. Stor ökning, den gula delen, stor ökning. Men på det stora hela så är det inte där den gigantiska volymen kommer komma ifrån. Det är nästan en tiodubbling, men inte där den stora, stora volymen kommer komma ifrån. Utan det är industrin. Precis som vi ser på nationell nivå så är det det vi också verkligen ser här i Gävleborgsregionen. Elektrifieringen av industrin, befintlig industri och också nyetablering av industri i den här regionen. Och det finns ju jättemycket förfrågningar, så det här är inte bara en prognos, utan det är utifrån reella diskussioner som vi har med befintliga företag och industri i regionen och nyetableringar. Så att, och prognosen på det behovet som vi har fått förklarat till oss. Då. Så att enorm ökning av elförbrukningen. Och kollar man då på produktionssidan så kommer vi kommer inte bara se en väldans massa ny förbrukning. Vi kommer också se en väldans massa produktion. Det finns redan en positiv bytesbalans ungefär som Sverige har totalt sett, har också Gävleborg redan idag. Att man är lite grann tillbaka till frågan om man är importör eller om man är exportör från sitt län. Och idag så är länet nettoexportör. Man har sitt eget behov, men man kan också helt enkelt exportera det till sina grannlän och föra effekten och elen vidare. Och ser vi framåt även det, fram till 2045, så kommer vi se en ännu mer dramatisk ökning på de förfrågningar som ligger inne att ansluta sig till nätet om ny produktion. Lite sol, väldigt lite sol, väldigt mycket landsbaserad och sen på slutet väldigt mycket havsbaserad vind. Så att vi kommer gå till en 300% ökning av produktionen till 2045. Och även det går ju i trösklar när stora parker går i produktion. Så att det kommer att bli, om alla de här planerna realiseras, en nettoexportör även i framtiden ifrån Gävleborgsregionen. Och det blir också en garant att man inte ska hamna i effektbrist i regionen för att inte då stoppa ny industrialisering och arbetstillfällen i den här regionen. Men återigen, det bygger på att de här planerna har möjlighet att realiseras. På nationell nivå, 1000 miljarder elinvesteringar är ju fantastiskt mycket investeringar. Bara inom situationen vi på Ellevio startar ungefär 1000 nya infrastrukturprojekt per år. Och det kommer bli väldigt intensivt också här i Gävleborg. Och kollar man då på den siffran som vi kollar på nationell nivå och bryter ner kring den här geografin, så kommer vi ha lite mer än 67 miljarder i investeringar de kommande åren. Och ni ser också när i tiden det här kommer att komma. Och det är helt enkelt matchat investeringsplanerna när produktion ska in i systemet. Och likväl som många representerar här idag, industrin i regionen som behöver mer el och behöver mer effekt. Väldigt mycket investeringar som i sig, som jag nämnde, kommer också skapa arbetstillfällen här i Gävleborg. Man pratar el och man pratar effekt. Så det ena är hur mycket ska vi producera och hur mycket ska vi konsumera. Och det andra är hur ser effektläget ut. Det vill säga att hur mycket kan vi samtidigt använda elen i den här geografin? Och som det ser ut idag, den vita delen är kapaciteten som finns tillgänglig idag. Och sen har man ett med rätt normalt och ett högscenario på behovet av effekt i Gävleborgsregionen. Och vi ser i närtid så finns det kapacitet i systemet. Men också behoven kommer stiga i trappor, likväl som också utbyggnaden av infrastruktur och elnät kommer också gå i trappor. Där vi ser en liten en del i trappan här, där det finns mismatch i ett scenario på hög effektuttag och också hur utbyggnaden av elnät ser ut. Även med planerna, att alla planerna håller och får sina tillstånd i tid och det kan byggas ut inom de här planerna, så finns det i dagsläget en
en lucka i systemet som vi aktivt jobbar med. Vi kommer behöva jobba med det. Vi kommer också behöva involvera politiker och regioner och också de aktörerna som finns här för att helt enkelt lösa gapet. Flexibilitet, kanske avbrytbara abonnemang. Hur kan vi krama ut så mycket must som möjligt ur befintligt system tills effektökningen kommer och att de fulla abonnemangen kan infrias? Det kommer vi behöva jobba extremt mycket med. Så samverkan som Per nämnde här kommer vi behöva jobba extremt mycket med. Så att även om jag säger att vi kommer bli en nettoexportör av el och effekt från den här regionen så kan vi inte ta det för givet. För att det mastodontprojektet har ju ännu inte inträffat. Så vi har ju den stora utmaningen och spännande resan fortfarande framför oss. Och det måste vi se till gemensamt att lyckas genomföra först och främst. Summa summarum, politiskt ledarskap på både nationell nivå. Det finns lagar och förordningar som vi jobbar jättemycket med som kommer påverka den här regionen för att snabba på tillståndsprocesserna. Men det borras också ner på länen och regionerna och kommunerna. Mycket av de här investeringarna som genomförs, framförallt på nätsidan, behöver en väldans massa tillstånd. Och vi måste också få en bred samhällsacceptans. Man kan inte ha en växande region, som Per sa, utan att man också blir tvungen att se viss produktion eller också se elnät. Ser man inte det så kan man nog inte förvänta sig att det, man bor i ett tillväxtregion heller. Utan att ska man kunna få skatteintäkter och välfärd så måste det också finnas arbetstillfällen. Och arbetstillfällena i den nya gröna ekonomin, de kommer finnas där elen finns. Och jag ska säga att den här regionen har ett slagläge att kunna bli on top of the rest. Men då måste också de här planerna kunna infrias. Och samverkan på alla spänningsnivåer med alla aktörer. Men också tillståndsprocesserna, jag nämnde det. När det kommer upp på lite högre spänningsnivåer så tar det väldigt lång tid. Det tar långt, långt mycket längre tid att få tillstånden, alla tillstånd som behövs, än att faktiskt bygga det här. Och det på riktigt hög spänningsnivå så kanske det tar 10-12 år för alla tillstånd. Men det tar bara 2 år att bygga. Och där måste vi gemensamt hitta ett sätt att kunna accelerera. För desto snabbare det går, desto snabbare kommer elen och effekten dit och där och då den behövs. Och då går också industrialisering och den gröna vågen snabbare här för att säkerställa de arbetstillfällena som både finns och som de möjligheterna finns här i regionerna. Sist men inte minst så har det också varit, som det var någon som jag pratade med här tidigare i morse också, att det har varit lite svajig elnätsreglering. Det är väl bara århundradets understatement kan man säga. Vi gör ju investeringar, och det är inte bara vi utan branschen i sig, gör investeringar på 50, på 60 år. Men förutsättningarna för redan gjorda investeringar ändras var fjärde år. Och det måste bli någon form av borgfred och långsiktighet i det här för att skapa ett investeringsklimat som också från det här perspektivet kan attrahera kapital och de investeringar som behövs nationellt men framförallt också här i Gävleborg att de blir gjorda. Så, tack så mycket. Tack så mycket Johan. Du, jag bara blev nyfiken på en fråga. När ni tog fram den här rapporten, var det något som överraskade dig? Var det något som du kände så här, åh fan, det här trodde jag inte? Ja, alltså, vi har gjort tidigare har vi gjort överslagsräkningar. Vi eller branschorganisationer har gjort överslagsräkningar på hur mycket elförbrukningen som kan tänkas behövas. Nu gjorde vi ju tvärtom. Vi vet ju vad utsläppen finns runt om i landet i industrin, hur mycket transporter släpper ut och hur mycket industrin och var den här industrin. Och där har vi gjort baklängesräkningar. Hur mycket släpper de ut idag? Och har de signat upp sig att de ska trycka ut alla fossila bränslen och konvertera det till el? Då gör vi grovjobbet och verkligen räknar från botten med hur mycket el blir det då. Och då såg vi att vi visste ju inte, tänk om det blir lägre än vad vi hade bettat på tidigare som var kring 300 terawattimmar. Svaret är att det fanns ju reella planer på snarare på 340. Så att behovet bara växer och växer. Året innan vi tittar på det här så var det betydligt lägre. Och snart så kommer ju SVK på scenen med sin senaste rapport. Och jag utgår från att de inte kommer säga att det här var bara en fluga. Det blev inte av. Vi går tillbaka till kol och olja. Det kommer inte ske. Så för varje gång den här rapporten gör när vi uppdaterar det så blir behovet skarpare. Och förfrågningarna större. Och elbehovet bara större. Så jag tror att man ska lägga ner slaget om produktionslag och slaget om ska det vara elnät eller ska det vara vätgas. Svaret är att mer av allt. Vi måste bredda verktygslådan och göra så mycket som möjligt av allting för att hålla flexibiliteten och volymen uppe.
Bra. Tack Johan. Du får komma tillbaka och prata om vad vi ska göra ännu mer av alldeles strax. Absolut. Du pratade också om samverkan. Tack Johan. Jag lämnar dig. Samverkan pratar Johan om. Det behövs många olika aktörer. Så då tänker jag att vi tar upp en annan viktig aktör. Nämligen Svenska Kraftnät och Katarina Larsson. Avdelningschef på samhällsbyggnad. Blev det rätt då? Yes. Ja. Tack. Varsågod. Tack så mycket. Så ska vi se. Händer det någonting här? Ja, just det, jag skulle ju vara lugn. Och när det surrade, då skulle jag vänta. Det var instruktionen. Ska vi se hur det går för mig. Ja, Katarina Larsson, avdelningschef samhällsbyggnad på Svenska Kraftnät. Jag ska prata lite om hur vi ser på de här frågorna idag då. Svenska Kraftnät är ju, som ni känner till, ett statligt affärsverk. Och vi har ju då systemansvaret för systemet där vi ska ha balans i varje drifttimme mellan produktion och konsumtion. Vi är också nätägare, så vi ansvarar för att utveckla och förvalta stamnätet. Och vi är också elberedskapsmyndighet och dammsäkerhetsmyndighet. Och vi står ju inför en enorm utmaning som Johan var inne på här, där vi behöver öka kapaciteten i transmissionsnätet väldigt mycket snabbare än idag för att kunna möta de här stora elbehoven som vi står inför och industrins omställning. Och det har ju skett, den här utvecklingen har skett väldigt snabbt, mycket snabbare än någon hade kunnat förutse. Så att det har, bara på några år så har ju de här ökningarna varit helt enorma. Och 75% kommer ju från industrin och ungefär ett helt Sverige står i kö. Så att det är verkligen en utmaning. Och det här sammanfaller också med att vi ska också reinvestera. Våra nät står ju inför sin, att uppnå sin tekniska livslängd också i mycket. Och därför så måste vi också reinvestera. Och när vi gör det så passar vi på att förnya och bygga nytt också samtidigt. Och vi har det här med elbehovet. I den här regionen så ser det bra ut med produktionen. Men i Sverige i stort så har vi en utmaning i att produktionen inte längre är på samma plats där vi behöver den. Och när vi byggde ut nätet samtidigt med att vi byggde ut kärnkraften och vi hade också vattenkraften, så då synkade vi det här i utbyggnaden. Men nu har vi en situation där vi i många regioner har ett stort underskott på produktion då. Och det gör ju att vi behöver transportera elen mycket, mycket längre sträckor. Och det här produktionsutmaningen är ju också att även produktionen når i sin tekniska livslängd här kommande år. Så att vi behöver också ha ett generationsskifte inom produktionen. Och vi kommer ju få, när vi får energipolitiska propositionen, så kommer vi ju få mål för ett elbehov om minst 300 terawattimmar år 2045. Det ligger ju lite lägre än vad du pratar om. Men vi kommer ju också få mål då för leveranssäkerheten. Och så att det här är ju nya förutsättningar då för Svenska Kraftnät inte minst. Och i förra året, det här var alltså rapporten som kom 2022. Och där så såg vi då att cirka 32 terawattimmar elproduktion från framförallt vindkraften då, men även biokraftvärme kommer nå sin tekniska livslängd fram till 2045. Och för kärnkraften, som man räknar på en teknisk livslängd på 60 år, så kommer det vara 50 terawattimmar som faller bort om inte reaktorerna livstidsförlängs då. Så det innebär då att vi har samtidiga behov av utbyggnad och generationsväxling även inom produktionen då. Investeringstakten.
inom Svenska Kraftnät. Så vi har i vår anläggningsportfölj de närmaste 15 åren så är det 200 miljarder i investeringar. Vi ligger på ungefär 3,5 miljarder idag och vi ska upp till 10-12 miljarder först och sen 15-20 och uppåt miljarder då. Och vi har 300 projekt igång under 2023 och det är ju väldigt stora projekt med långa ledningar. Och under år 2025 till 2026 så kommer investeringstakten och investeringsnivåerna öka kraftigt, för då är det väldigt många stora projekt som går över i entreprenadfas. Och så här ser det då ut i Gävleborg. Det här är ju ett område där vi har vårt allra största investeringsprojekt, eller ett av de största. Vi har ju fossilfritt över Norrland också som är väldigt stort, men det är ju nord-syd-investeringsprojektet. Och här har vi då Västeråsbenet och Uppsalabenet. Och för Västeråsbenet då så kommer vi att bygga ny 400 kilovolt dubbelledning från Bispgården till Fallviken och 400 dubbelledning från Fallviken Horndal också. Och idag är det en dubbel 220 ledning då som har nått sin tekniska livslängd och ska förnyas som vi byter ut här. Och sen så kommer vi också anlägga en ny 400 kilovolt kraftledning mellan Grönviken och Fallviken i Ockelbo kommun. Den här som går på tvärsen där. Och sen Uppsalabenet så har vi dubbel 400 kilovolt från Vattjom till Njutånger och till från Njutånger till Hedeby som också är dubbel 400. Och de här Västeråsbenet, den ska ju bli klar 2032 och Uppsala ett spann där till ungefär 2035. Och för Uppsala så är ju en av drivkrafterna då som har tillkommit under de senaste åren, det är också att möjliggöra anslutning av relativt stora volymer med havsbaserad vindkraft som finns planerat. Som man ska etablera då längs ostkusten. Så att det är en tillkommande drivkraft också här. Och här har vi då Västeråsbenet och Uppsalabenet då. För att vi ska kunna göra det här då och kunna lösa de här utmaningarna så behöver vi ju säkra både produktion och distribution för att kunna hamna i nivå med samhällets elektrifieringar. Och då finns det flera utmaningar i det här. Och en av dem är naturligtvis, som både Per och Johan var inne på, acceptansfrågan. Det handlar både om acceptans för produktionen men också acceptans för ledningarna och infrastrukturen för distributionen. Och vi måste också skapa förutsättningar för att vi kan korta ledtiderna betydligt. Och inom Svenska Kraftnät så jobbar vi med att halvera våra ledtider. Vi räknar med att vi har 14 år i utgångsläget då, från att vi börjar genomföra en utredning till att vi har en färdigbyggd ledning. Och i ett första steg då ska vi halvera det till 7 år. Det låter också som lång tid och vi jobbar ju naturligtvis hela tiden med att korta de här tiderna. Men det handlar ju om från att vi börjar utredningen ända fram till att vi har ledningen på plats. Och det första steget vi har gjort det är att parallellställa den här utredningsfasen med nätplaneringsfasen då. Så att där har vi tagit bort utredningsfasen och lagt den samtidigt med projektstarten så att vi utreder och startar projektet parallellt. I vissa fall så innebär det att vi också tar mer risk. Och där har vi också ett tydligt uppdrag och mandat från styrelsen att göra det under naturligtvis
ordnade former och särskilt mycket i då vårt investeringsprogram Fossilfritt över Norrland. Sen så handlar det om att parallellställa väldigt mycket av våra interna processer och att vi kan till exempel jobba med att sätta igång våra upphandlingar innan vi har fått vår koncession. Vi inväntar inte allting som förut har vi gjort saker väldigt seriellt. Och nu inväntar vi inte det utan vi skriver våra avtal och så på ett sånt sätt att vi kan sätta igång och direkt vi har vår koncession så kan vi vara ute och börja bygga som vi till exempel har gjort i ett av våra projekt i norr nu. Men det är inte bara det här interna arbetet med hur vi kan effektivisera våra egna processer utan det handlar väldigt mycket om samverkan som vi är här för att prata om idag, tänker jag. Och det har blivit en otroligt stor skillnad i medvetande om vilka utmaningar vi står inför och medvetande om att vi verkligen behöver angripa de här utmaningarna tillsammans och att vi måste hjälpas åt att komma till bordet tillsammans. Men det är ju såklart så att det fortfarande finns motstånd lokalt i vissa fall. Och för att kunna få till bättre dialoger helt enkelt så jobbar vi med mycket tidigare dialoger. Vi är mer proaktiva i det. Vi har en ny organisation med samhällskontakter som jobbar mer kopplat till regioner. Vi tittar på vår nätutvecklingsplan mer kopplat till regioner. Och vi jobbar med olika samverkansforum då, regionalt. Till exempel här av Arena Elkraft Gävleborg och i Norrbotten och i Västra Götaland och i Skåne och på flera olika ställen. Så att, och vad det handlar väldigt mycket om att som till exempel vi gjorde i Norrbotten, att vi samlade alla aktörer, satt oss tillsammans och tittade på kartorna från början när vi inte visste egentligen, vi hade inte ritat ut några streck utan vi bara sa vi ska härifrån och dit. Vad finns det för utmaningar här som vi ser och vad ser vi för lösningar som vi kan titta på tillsammans där vi liksom hör varandras perspektiv och kan hjälpas åt att hitta lösningar. Det är väldigt många faktorer som påverkar planeringen av en kraftledning och här är en viktig fråga för oss är att vi som stamnätet då inte har riksintresse och det gör ju att vi måste hela tiden anpassa oss till alla de här olika faktorerna. Och det är naturligtvis när vi har så här långa ledningar och så här många olika myndigheter och aktörer som vi ska samverka med och också som är tillståndsgivande. Så att det handlar inte bara om att prata med varandra utan det handlar också om att man behöver få väldigt många olika tillstånd förutom koncessionen. Så att sammanfattningsvis då, för att vi ska kunna korta de här ledtiderna så ser vi att vi skulle behöva riksintresse för vårt stamnät, vår nationella elinfrastruktur. Och vi behöver också tydlighet kring flera olika frågor, till exempel det här med teknikval, att vi behöver kunna få bygga i luft. Och att för att vi ska lyckas med den här storskaliga elnätsutbyggnaden så behöver vi också utveckla vår planering tillsammans mellan nationell, regional och lokal nivå. Och sen så tror vi att vi behöver jobba. Vi jobbar hela tiden med att försöka ändra lagstiftningen och så. Och det måste ju naturligtvis fortsätta. Men vi måste också utgå från de förutsättningarna som är här och nu. Vad kan vi göra inom ramarna för det? För att vi ska kunna komma fram snabbare. Och nå de här kortare ledtiderna tillsammans. Tack så mycket. Tack så mycket Katarina. Vi välkomnar dig tillbaka här om en stund. Så ta lite vatten och sitta och njut här bara nu. För jag tänker att vi ska kasta oss in i vår näringslivspanel. Vilket också känns precis som rätt sak att göra. För jag tycker att ni alla tre också har pratat om att
För att vi ska få de här förutsättningarna så måste vi också tydligare berätta vad det innebär för näringslivet om vi får den energiförsörjning som vi faktiskt behöver. Så det känns väldigt passande att vi nu ska välkomna upp vår näringslivspanel. Och då säger vi välkommen till Hanna Magnusson, tillförordnad vd på Skyborn. Ja, de kan få en applåd tycker jag. Det tycker jag de är värda. En i taget. Erika Hedblom, technology strategist. Tack så mycket. Teknikstrateg på Stora Enso Skutskär. Hej, Erika Hedblom. Och Johan, inte Johan Elbeck utan Johan Granås, hållbarhetschef på Holmen i Gisund. Hej. Tja. Hej. Och så har vi min kollega Stina Snitt, vd på Mellansvenska Handelskammaren. Och jag tänker att vi ska börja hos var och en av er just för att få den här nulägesbilden, vart ni är någonstans just nu kopplat till energiförsörjningen. Och jag tänker också att ni får börja med en liten, även om jag tror att de flesta känner till vad ni gör i era organisationer. Men ge oss en 10 sekunders hiss pitch om vilka ni är också. Ska vi börja? Vi börjar hos dig, Hanna, på Skyborn. Stort tack och tack för en väldigt spännande rapport också. Känns ju väldigt relevant för tiden vi är i just nu. Kort intro till Skyborn då. Vi är en just nu utvecklare av havsbaserad vindkraft här i Sverige. Men vi bygger också havsbaserad vindkraft och driver havsbaserade vindkraftparker och äger havsbaserade vindkraftparker ute i Europa och i Asien just nu. Och här i regionen då så har vi just nu 3 stora vindkraftparker under utveckling. Och det är Storgrundet som precis har blivit tillståndsgivet i första instans. Och sen är det Fyrskeppet och Eystrasalt som håller på att handläggas av regeringen just nu i väntan på tillstånd. Så att de här 3 projekten i regionen ser vi skulle kunna bidra med ungefär 6-7 gigawatt till Gävleborg. Och det är ju en hel del ny effekt. Och våra utmaningar i det här är väl framförallt hur vi ska ansluta de här stora projekten. Som vi ser nu så de här nya anslutningspunkterna som är reserverade för havsbaserad vindkraft specifikt möjliggör ungefär 3-4 gigawatt. Och samtidigt så vet vi att Skyborn inte är den enda utvecklaren av havsbaserad vindkraft i regionen heller, utan det finns ju gott om andra projekt som också gärna vill ansluta. Vi har gjort en liten knorr som en lösning på det här i närtid, och det är att vi också utvecklar ett vätgasprojekt som vi kallar för South to Port i Söderhamns kommun i nära anslutning till Storgrundet då, där vi tänker att den kapacitet som inte kan anslutas till nätet kan vi istället använda för att producera vätgas eller annan slutprodukt. Ja. Jag kan väl stanna där. Stanna där så kommer vi tillbaka till dig alldeles strax. Går istället till Stora Enso då. Yes. Vilka är ni och var är ni någonstans just nu? Jag representerar då Stora Enso i Skutskär, bruket där. Stora Enso finns ju i många länder, men på bruket i Skutskär så tillverkar vi fluffmassa. Och det är faktiskt Europas största producent av fluffmassa. Och fluffmassa, det är det här vita fluffet som finns i blöjor och bindor och sårstoppmaterial och sånt. Genprodukt. Och om man tittar på hur världen ser ut och hur världen utvecklas så har vi så här megatrender. Man har åldrande befolkning, folk blir äldre och äldre. Det blir också ett större och större välstånd i världen. Så det blir fler och fler som behöver de här genprodukterna. Så det är en växande produkt. Stora Enso har också en ganska stor forskningspipeline med produkter där vi vill ersätta fossilt material med förnybart från skogen. Ett exempel då, det är att vi vill använda ligninet som också finns i träet. Cellulosan gör man pappersmassa av. Och ligninet kan man göra annat av då. Bland annat så har vi hittat att man kan göra lim av det. Man kan också använda det till att göra hårt kol i som kan användas i litiumjonbatterier till bilar bland annat. Och ersätta då fossilt kol. Och vi har faktiskt fått ett förstudie till Skutskär där vi tittar på att bygga en sån fabrik hos oss på sajten. Och från Stora Ensos sida så har man nu pinpointat Skutskär som en strategisk sajt.
just på grund av att vi har en bra grundprodukt. Vi ligger bra till geografiskt. Vi har bra logistik, hamn, vi har järnväg. Vi har bra tillgång till arbetskraft. Och framförallt så har vi bra tillgång till råvaror i form av skog runt omkring. Så att det finns väldigt goda förutsättningar för att Skutskär ska kunna utvecklas väldigt bra i framtiden. Vad innebär då energiförsörjningen för er för att ni ska kunna komma dit? Det är ju givetvis en förutsättning. Allt nytt man bygger behöver energi. Så är det. Vi går till Holmen då. Vad betyder energiförsörjningen för er? Ni har ju också egna producenter. Ja, det betyder ju mycket för oss. Holmen är ett stort företag. I Iggesund så har vi ett stort massa... Eller, Iggesundsfabriken är både massafabrik, det är en kartongfabrik och det är ett stort sågverk. Våra produkter är... Jag såg att Per Bill hade en Apple-klocka på sig. Alla som har en Apple-produkt, har ni en iPad eller en telefon eller en klocka, då har ni en bit Iggesunds kartong hemma. För Apple är en av våra största kunder. Och man spar ju också alltid de där kartongerna, fast man inte vet vad man ska ha. Det kan man ju förstå. Det är våra kartonger från hembygden, så det är klart. Det är klart man gör det. Nej, men egentligen så det är faktiskt en grej som jag ändå vill lyfta fram och som jag ville ta med mig hit också. Att jag tycker Johan var lite blyg när han gjorde titeln på det här. Det är säkert inte du som har satt titeln. Men när i Gävleborg ställer om. Jag menar, tittar vi på oss i skogsindustrin, det här har redan hänt. Vi har ju redan ställt, alltså Iggesundsfabrikerna är redan idag 99% biobaserade. Det är liksom, vi producerar grön el som vi dessutom exporterar från anläggningen. Så det här har redan hänt. Jag tycker titeln borde vara, vad händer när Gävleborg spänner bågen? Så vart ska vi ta vägen sen? Och då kan man ju titta på idag så funkar ju liksom den elkapacitet, både effekt och hur mycket el vi använder. Det funkar för oss skapligt idag. Vi ska elektrifiera, vi har en hamn och vi ska elektrifiera massa grejer. Se till att man kan ha elkabel i hamnen och stora skepparna kommer inte behöver stå på och bränna olja och så vidare. Det finns saker att göra. Men där är vi redan idag. Men när man tittar längre fram, vad är det för produkter vi ska tillverka längre fram? Ja, då ser det helt annorlunda ut och då kommer vi behöva betydligt större behov och det är många parter här inne som är intresserade av det. Så jag ser idag är vi det vi är och vi klarar oss bra idag liksom. Men när vi ska framåt, då tror jag, och det gäller ju också Holmen, vi producerar ju landbaserad vindkraft idag, vi producerar 1,7-1,8 terawattimmar el idag, det vill ju vi bygga ut så mycket det går. Vi äger 1,4 miljoner hektar mark som många områden som är lämpliga. Så vi vill ju bara trycka på det så mycket som möjligt. Och vi ser ju också möjligheter om vi har som sagt både sågverk och producera mer byggmaterial. Vi har massafabrik och kartongfabrik där vi kan ersätta fossila förpackningar och plastförpackningar. Och vi kan ta vidare steg in i framtiden också och tekniska lösningar. Så att vi ser det här som superviktigt att vi ser det, precis som jag säger, när vi spänner bågen och vill framåt. Var ska vi ta vägen då? Där ser vi enorma potentialer. Bra, låt oss återkomma ännu mer till vad ni också vill göra då när ni spänner bågen, eller när vi spänner bågen tillsammans. Alla ni tre är också medlemsföretag i Mellansvenska Handelskammaren. Stina, så jag tänker att du får liksom lyfta blicken och ge oss bilden, helhetsbilden från Gävleborg och Dalarna som ju också är våran region. Och samtliga medlemsföretag vill vi ha en bild av nu. Samtliga. Ja, samtliga. Precis, vi är en medlemsorganisation för näringslivet i Dalarna och Gävleborg och vi har egentligen alla stora industrier medlemmar hos oss. Och vi ska ju driva de frågor som våra medlemsföretag tycker är absolut viktigast. Där är energiförsörjningsfrågan helt avgörande framåt. Det är liksom ingen tvekan om det. Och precis som du säger, det här arbetet med att ställa om till fossilfrihet och hållbar produktion. Det är inte så att det inte har börjat. Det drivs av näringslivet och det drivs för fulla muggar för näringslivet. Så att det handlar ju dels om att nå klimatmålen, men det handlar ju också om konkurrenskraften i nationellt men internationellt. Så det är ju en överlevnadsfråga. Och Dalarna och Gävleborg är en otroligt viktig exportregion. Vi exporterar närmare 100 miljarder varje år från den här regionen. Och där är papper, stål, skog otroligt viktiga. Men också besöksnäringen, tekniklösningar är också beroende av de här frågorna. Så det är väldigt tydligt när vi pratar med våra företag att de behöver långsiktiga, förutsägbara förutsättningar för att kunna fortsätta den här omställningen som de är mitt i.
Och lyckas vi inte lösa det här så kommer de här företagen, de kommer inte sitta och vänta på att vi ska ha en lösning klar, utan då kommer man att se sig om dit den här lösningen finns. Och det gäller både de befintliga företagen men också de företagen som vill etablera sig här. Och sen kan man ju säga att vi har liksom inte råd att varken, som du också sa, nationellt eller regionalt eller kommunalt, att inte politiken stödjer den här förflyttningen som vi är inne i. Och vi behöver både mer elproduktion och vi behöver bygga ut nätet. De båda komponenterna är jätteviktiga. Och sen måste vi bara trycka på att vi har jättemöjligheter i vår region. Gävleborg, bara det att om vi tittar här idag, kan vi få ännu mer samverkan mellan näringslivet, politiken och det offentliga, så har vi alla möjligheter att lyckas. Och vi sitter på unika möjligheter när det kommer till att öka både, få mer produktion och bygga ut nätet. Så vi har jättebra förutsättningar. Men då måste vi lösa frågan om effekten. Jag tycker att vi fortsätter där in i framtiden någonstans också. Vad vi vill skapa, den här bågen som vi vill spänna då. Hur ser den ut och hur är den kopplad till? Vad behöver vi? Varför behöver vi energiförsörjning till den? Jag tänker om vi börjar hos Lorenzo och hos dig, Rika. Ja. Vad är det ni vill göra här nu i framtiden och varför är energiförsörjning så viktig för det? Ja, men som sagt, precis som Johan sa, så är vi ju till ganska stora delar idag självförsörjande eftersom vi har en turbin. Men om det skulle vara så att den inte funkar så måste vi ju ha tillgång till någon form av redundans. Så flexibilitet är väldigt viktigt för vår del. Och sen har vi, precis som jag sa, då, ganska mycket i pipen, innovationspipen. Vi på Skutskärsbruk ville kunna vara med och dra hit de projekten till oss. Det ligger bra till. Det finns förutsättningar. Vi har ett försök som håller på nu. Det är ett projekt om koldioxidinfångning som vi har på sajten precis just nu. Där vi har, om det här blir verklighet så kommer vi ha möjlighet att bli koldioxidnegativa på sajten. Men för att kunna göra det så behöver vi el. Tycker att ni får ni gehör för det här? Fattar man det här? Ja, jag tycker från Elevios sida har vi fått väldigt bra respons. Men sen så är det ju fler som behöver förstå det också. Det är inte bara dem. Johan, om du får samma fråga på Holmen. När du pratar om den här bågen som du ska spänna. Ja, i första hand så är det naturligtvis att vi vill öka produktionen. Jag menar, som jag sa, byggandet i trä ökar. Vi vill bygga ut sågen i Iggesund rejält. Även på massa- och pappersproduktionen är det för att konkurrera ut fossila ämnen. Så naturligtvis är det i första hand, det är den affär vi står på idag. Det är det vi vill se idag. Men naturligtvis är det också precis som Skutskär, och det nämns ju även i rapporten, infångning av koldioxid och vad man sen gör att ha den koldioxiden. Vi pratar om olika e-bränslen, metanol och sådana saker, liksom energibärare av icke-fossil natur. Liksom. Så det är också saker som finns inom, vad ska man säga, inom vår världsbild att göra det. Och då ökar ju effektbehovet idag. Det skulle dubbleras till fabriken om man skulle titta på att tillverka sådana saker. Jag tror knappt det finns en, jag menar, hos oss i Gävleborg, jag tror inte det finns en pappersmassafabrik som inte har tittat på de här grejerna. Därför att staten pekar på hur ska vi nå våra mål. Där är det massvis med incitament som pekar i riktningen på infångning av koldioxid och eventuellt även liksom föra över det på något vis och tillverka bränslen utav det. Och det är ju elektrolytprocesser som är ju helt beroende av de här ledningarna. Det måste till betydligt mer effekt om man ska titta. Och även el i sig. Elbehovet ökar ju också, inte bara effekten. Så det är ju saker som det här ligger ju längre bort och det här är ju massa om och men. Och det är ju ingenting som man liksom, vi måste hitta ett business case för det här. Idag finns inte riktigt handlingsplatser för sådana här saker och sådär. Men som jag sa, det här är ju med tanke på Storenso och Korsnäsverken och som sagt var vi på Holmen också, så är ju saker som hela skogsindustri i Sverige tittar på. Så att vi sitter ju på någonting, men det är ju lite hönan och ägget här. Liksom. Ja, men vi kan inte göra det här förrän vi får de här stora ledningarna. Okej, men vi kan inte bygga de här ledningarna innan vi... Så att det är därför den samverkan är så himla viktig, tycker jag. Och lite kan man väl också säga...
att jag sa det här om Apple-grejerna som jag förde in ganska på en gång är också, vi ska ju ha klart för oss att omvärlden tittar ju på oss också. Våra produkter hamnar ju över hela världen. Och man ska inte underskatta dragningskraften i att producera saker med förnyelsebar elektricitet. Vi hade ju, jag hade ju äran att få Tim Cook på besök. Tim Cook kommer över till Iggesund och titta på tillverkningen där. Och en av sakerna det var ju att han ville se liksom, ja, men hur vi ligger, som jag sa, på 99% förnyelsebar elektricitet och vi har som mål att vara fossilfria 2030 helt och hållet. Liksom. Och det är absolut en av dragningskrafterna. Och det ska vi ju tänka hela regionen. Det är kanske inte alla som kan ha Apple som kund. Men det är ju så här att det finns ju massvis med produkter, massvis med saker och dragningskraften i det här. Och där kanske Gävleborg kan hitta, om de i norr har hittat bort till stål och järnmalmen. Liksom. Gävleborg, vi har ju skogen här. Vi har de här fabrikerna med långa traditioner och stabila företag som redan har någonting inarbetat. Det är ju ett exempel på det vi skulle kunna spänna bågen liksom och attrahera världskapital. Och det är också tydligt, behovet är stort, det är tydligt, men det är också tydligt att det har en stor betydelse för näringslivet i hela Gävleborg tillsammans, så att det händer en sak om vi får den energiförsörjning och den effekt vi behöver, och det händer en annan sak om vi inte får den. Och som av en händelse, Stina, så har vi tagit fram en rapport som i alla fall försöker att visa på precis det här. Precis. Tillsammans med våra 15 största energikonsumerade bolag i Dalarna och i Gävleborg. Ja. Och det visar ju på precis det här. Att ja. Det är många investeringar, det är mycket investeringar och arbetstillfällen som vi kan gå miste om. Ja, men och vi vill ju titta på effekten av effekten. Vad händer om vi får de förutsättningarna som vi behöver och vad händer om vi inte får det? Och det är ju, om man skulle lyfta tre saker ur den här, så är det ju otroligt tydligt att det är bråttom. Som ni säger, det är inte så här att det här kommer om 15 år, utan inom 7 år beräknar man med att det här behovet är. Det handlar om, du sa det i början Per, att det handlar om över 1000 arbetstillfällen, dels på de egna bolagen, men också i underleverantörsled. Och det handlar om, man uppskattar till de här, bara de här 15 bolagen uppskattar att upp till 37 miljarders investeringar skulle man kunna göra om man fick de förutsättningarna som man behöver. Och det är ju en otrolig möjlighet. Och då tittade vi bara på befintliga bolag, alltså inte, exakt, inte på eventuella nya etableringar eller några som har tvingats tacka nej till Gävleborg. Yes. Om vi går till er på Skyborn igen och tittar på er som energiproducenter. Var någonstans, du pratar om anslutningspunkter, men kan du utveckla lite var liksom största hindren ligger någonstans just nu? Var är trösklarna? Ja, men först och främst om man bara backar till varför vi har valt just den här regionen att utveckla projekt i, så är det ju för att om vi bara tar hela Sverigekartan så har vi några av de absolut bästa förutsättningarna just här. Vi har liksom bra djup, bra vindlägen, ganska få motstående intressen. Så att jag ser att en stor utmaning för oss, det är egentligen att planeringen inte riktigt går hand i hand. Det är mycket stuprörsplanering mellan nät å ena sidan, kanske havsplanering å andra sidan. Och de här skulle behöva gå mer i takt för att också skapa förutsägbarhet för politiken och för myndigheterna. Veta vad som kommer, men också för oss utvecklare att veta vilka projekt har liksom chans att bli av överhuvudtaget och vilka har lägre chans eller liksom så, vet vad vi ska satsa på. Och det skulle också verkligen underlätta den administrativa bördan för både myndigheter och politiker, men kanske också den bördan som blir av en liksom tuff opinion, tror jag skulle kunna lösas mycket av en fördjupad planering och att man löste ut mycket av de frågorna som nu liksom hanteras i tillståndsprocesserna redan i planeringen. Men samma fråga till dig, Erika. Vart upplever du att trösklarna finns? Vad behöver vi förändra? Ja, men det är ju den här hela, man säger, tillståndsprocessen. För oss är det ju, från det att vi tar ett beslut att vi vill bygga en fabrik, då vill vi ha plats inom 2 år. Då måste elen också finnas där inom 2 år. Så att det är hastigheten på processerna, den är ju A och O för vår del. Får inte du säga tillståndsprocesser? Får du säga något annat? Får du lägga till något? Alltså ja, fast det är svårt att komma runt det. Vi lämnar ju in bara här i dagarna, lämnar ju Holmen in ansökan om att få bygga någonting på ett som heter Tigerberget, som är nordväst om,
om Hudiksvall. Nu är vi nere, jag kommer inte ihåg vad vi är på, 38 kraftverk från början. Nu tror jag vi är nere på 18 och vi har trimma och pussla och så vidare. Försökt tillgodose allting. Alltså de här processerna, det känns lite, vi har ju pengarna i fickan, vi vill bygga liksom, vi vill göra saker. Och alltså jag har absolut all förståelse för gärna el, men inte på min bakgård. Jag förstår det, men samhällsnyttan är liksom, måste också få väga in. Det är svårt att komma runt det. Vi vill bygga mer landbaserad vindkraft. Vi tycker att vi har många lägen på det, så vi vill bidra där. Det är det som jag ser som är de stora grejerna. Sen vad det gäller fabrikerna och naturligtvis också, det finns ju saker där att pussla med också, men jag tycker att det här är någonting som, och det är så många som berör det också, det är som att alla, vi står och säger det allihopa, men vi är ändå så svårt att få till en politisk majoritet som faktiskt kan göra någonting av det här. Så det, jag vet inte hur vi ska komma runt det riktigt liksom. Men absolut är det viktigt, och det är där vi vill liksom. Bra, vi ska försöka brygga över det där till den här beslutsfattarpanelen. Ja, vi får göra det. Stina från Handelskammarens sida, vad behöver prioriteras? Ja, för att fortsätta på din, just att det våra medlemmar lyfter att inte fortsätta, eller vi kan inte jobba i de här 4-årscyklarna. Det går inte att ha det på det sättet, utan vi måste sluta och tjafsa om vilka energislag som är bäst. Vi kommer, som ni i inledningen sa också, vi kommer behöva alla energislag, och vi måste... vi måste göra det nu. Det är bråttom. Och vi har ju också, om man skulle liksom summera, vi har ju också tillståndsprocesser som de viktigaste, bygga ut elnätet, men också det här politiska ramverket. Och sen om man kopplar tillbaka till Per, din inledning, att gå från nej till acceptans till ja tack, så är det ju också något att få med, trycka på samhällsnyttan, att skapa förståelse för att det handlar om arbetstillfällen, skatteintäkter. Vi vill ha hit företag, för alla får det bättre då. Det är inte alltid fakta, att man, det är det allmänheten behöver. Man kanske måste ta till sig av de här känslorna som finns, och felaktig information, och trycka på det. Jag tyckte det Johan sa, att vi är, att liksom regionen är nettoexportör utav el idag. Det känns ju lite beskt liksom. Vi vill ju ha produktionen här. Vi vill ju bygga mer produktion här, så att det blir fler arbetstillfällen, mer verksamhet, och liksom, vi vill ju ha elen själva. Så liksom på dalmål, men det är okej. Okay. Det är det här, den här sidan. Nej, men det tycker jag liksom, det känns så vill ju inte vi ha det. Vi vill ju liksom använda grejerna själv liksom. Hade man varit kvällstidningsjournalist så hade man haft rubriken klar. Vi vill ha elen själva. Ja, men det är också för medborgarna, vilka nu det är. Liksom. Men att folk i gemen att förstå det, att liksom, det finns ju möjligheter. Vi kan, om vi får till produktion, vi kan göra mer saker här. Förutsättningarna finns. Så att vi, liksom, bara viljan finns, och, vi, liksom, och det tycker jag den också gör. Så, ja. Jag hade kunnat behålla er här jättemycket längre. Men vi tackar er nu. Tack så jättemycket till näringslivspanelen. Bra, vad bra det känns att vi nu också ska få en panel som faktiskt ska genomföra det här, som vi har fått från oss från näringslivspanelen. Så då tycker jag vi gör så. Vi välkomnar upp Patrik Stenvall, regionstyrelsens ordförande i Gävleborg. Du har inte varit på scen förut, så du förtjänar definitivt en applåd. Och så välkomnar vi också tillbaka då landshövding Per Bill, Elevis vd Johan Lindehag och Svenska Kraftnäts Katarina Larsson. Välkomna upp. Bra, jag tänker att vi gör så här, eftersom Patrik, du har inte hört här uppe än, så tänker jag att vi ska börja med dig. Eftersom du inte var med i början, ge en kort bild, 2 minuter högst. Hur ni ser på situationen från regionens håll kopplat till energiförsörjning? Utmanande och så här kort som politiker, men det är så att som vi hörde tidigare, så är ju det här ur kommunala perspektiv, vi tappar väldigt mycket etableringar som vill komma hit till Gävleborg. Men jag tycker ibland att vi glömmer bort faktiskt den fantastiska industri vi har. Att vi riskerar ju faktiskt den också om det är så att vi inte kan leverera bra el och effekt här.
Så jag tycker väl ändå att det är väl den ingången som vi har från regionen. Men jag vill också ändå säga att vi har faktiskt som region har vi riktigt bra förutsättningar. Jag menar, vi har ju alltså kompetensförsörjningen är någonting vi kan tillhandahålla här. Vi ligger väldigt bra till logistiskt. Vi ligger precis norr om storstadsregionen. Vi har också våra fantastiska företag. Vi har ju några stycken här idag. Vi har många företag som är helt suveräna. Så vi har liksom kompetensen, vi har platsen, vi har industrin. Och vi har också förutsättningarna för elen, har vi också hört. Så vi har alla förutsättningar. Vi ska bara spela våra kort rätt så att vi kan spänna bågen och köra på. Och jag tyckte också jag hörde sist här. Vi vill ha produktionen här. Vi vill inte vara ett transitlän för el som går från annanstans genom oss. Sen ner till Stockholm eller Mälardalen. Den ska vara här den ska användas. Så att det är viktigt för oss. Vi vill ha elen själva. Ja. Yep. Per Bill, du har ju som landshövding verkligen haft ett fokus på just energifrågan. Lite som din grej. Vad är dina reflektioner nu när du har hört från, nej, men från vårt näringsliv? Man blir väldigt glad över vad många, inte bara företag utan även politiker och andra som här inne nu liksom tycker att ja, det här är viktigt och vi ska inte exportera någon el i onödan. Det är klart att det fluktuerar ju, så det är klart att vi kan sälja lite när vi inte behöver den varma sommardagar och sådär. Men vi måste ju se till att vi gör så mycket vi kan. Jag håller med Patrik, vi har liksom en jättebra uppsättning kort och nu ska vi liksom tillsammans spelar de här på ett riktigt, riktigt smart sätt. Och då måste vi hjälpas åt allihopa och det tror jag att vi kan göra. Så att det är otroligt roligt att ha så mycket duktigt folk i det här rummet och att vi liksom är på väg att hitta en riktigt bra riktning vi kan gå. Johan, vad säger du från Elevius håll? Vad liksom, känner du när du hör Gävleborgs näringsliv? Berätta här. Rimmar det liksom era rapport tycker du? Eller skiljer de sig åt? Eller får du samma bild? Nej, det finns ju. Det ena är ju reinvesteringar också. Som man inte kanske så ofta tänker på. Att mycket av investeringarna som är planeras i den här regionen måste ske för att bibehålla den produktionskapacitet och den överföringskapacitet som finns idag. Annars har vi ett ännu större problem. Då är det inte bara expansion utan då är det också det omvända. Så att vår rapport spänner bågen tillräckligt. Hör av er om ni har mer förfrågningar så lägger vi till det också då. Men som jag sa, varje gång vi uppdaterar den här rapporten så blir det ju också, även i den här geografin, så blir den ju vassare och vassare. För vi vill så långt som möjligt inte själv spekulera vad vi tror det kommer för industri hit. Utan vi är ju tentaklen utan att diskutera med både befintliga industri här och sådana som har fått avsikt att etablera sig hit har ju hört av sig till oss. Så det bygger ju på ganska reella prognoser. Så att generellt sett kan man nog säga så här att det kommer nog behöva bli minst så här. Och det är skönt att känna att det finns en sjuk tävlingsanda i det här rummet och i den här regionen. Att vi vaskar det hellre än att skicka det till ett annat län. Då. Så att, men då måste det ju... Vi kan skicka det vidare och ta lite betalt. Så här. Nej, men då måste det ju till... Såklart, både industrin som bygger ut måste ju också få sina tillstånd. Och produktionen och elnät måste få sina tillstånd för att rent fysiologiskt kunna möjliggöra det här. För annars så inom situationer, det är inte kanske det värsta som har hänt då, så kommer det behöva gå på export om det inte kan konsumeras här. Då måste industrin på plats. Och också kablarna till de industrierna som behöver effekthöjningarna måste också få alla behövliga tillstånd. Annars så kan vi inte konsumera det här i regionen. Så det hänger ihop med det. Katarina, vad säger du? Vad satt du och tänkte från Svenskt Kraftnät 12? Vad satt du och tänkte när du hörde näringslivspanelen? Ja, att det är väldigt likt den bild som vi har över från stora delar av Sverige. Så att det ser inte likadant ut i alla regioner, utan det är ju ett par regioner som sticker ut. Och där man har de här väldigt stora behoven från industrin. Och vi ser det som vårt uppdrag att kunna möta upp mot det. Och det är ju så att för att vi ska kunna göra det så måste det gå snabbare. Det måste gå snabbare med tillståndsprocesserna. Det måste gå snabbare med kapaciteten och det måste gå snabbare med... Vi måste titta på andra lösningar med flex och vi måste titta på olika incitament som finns på marknaden och så. Så att det är hela elsystemet som
i alla dess delar som står inför en väldigt stor omstrukturering samtidigt. Och det här, det är en väldigt, väldigt stor förändring som vi ska klara av som samhälle. Och då måste vi gå armkrok verkligen som samhälle. Jag tänkte bara flika in som redan sagt här. Det finns ju otroligt goda förutsättningar i Gävleborgsregionen. Så vi som har insikt i majoriteten av alla andra län också. Och den här rapporten är ju inte bara om länen där vi finns representerade, utan hela Sverige, så har vi otroligt god insikt i det. Så ni har ju lite grann slagläge för konkurrenskraft. Det finns ju extremt mycket pusselbitar på plats. Så det är egentligen bara att man ska, som jag sa tidigare i mitt anförande här, vi måste bara realisera de planerna som redan finns. Och det är inte så bara kanske, men det är många andra län som inte står inför det läget heller. Så att jag skulle säga att ni har en förmån här. Vårda den väl. Vad tar ni för ansvar i det? Vad kan ni göra? Vi försöker att hjälpa alla som vill komma och göra någonting i vårt län att tillståndsprocesserna ska bli så enkla och lättförståeliga som möjligt. Det vill säga vi sätter oss ner och beskriver processen. Sen kommer det hända, sen kommer det hända. Och här är vi gratis konsulter till er. När vi kommer till en viss punkt så går vi in i en granskning och då är vi inte längre gratis konsulter, utan då måste vi se om ni har följt våra råd eller om ni har tagit någon genväg någonstans som kanske då blir en senväg. Så att det är ett sätt att titta på. En annan sak som jag försöker, och när jag är på kommunbesök nu så försöker jag få kommunerna, och det sitter många KSO:er här som jag hoppas pratar med både Svenska Kraftnät och Ellevio, om hur ska man liksom göra kommunen redo för de nya stora motorvägarna med energi. Liksom, var ska avfarterna, påfarterna, för att använda vägnätet som ett... Det är otroligt viktigt, och vi ser ju hur dyrt det blir bara man lägger vissa investeringar 200 meter fel, så kan det kosta många miljoner om man vill rätta till det senare. Så att vi har en del kommuner som är jätteduktiga och tar fram industrimark liksom på löpande band, och andra som inte riktigt är lika snabba. Men det gäller att tänka liksom i framkant hela tiden, och jag hoppas att de ser till att ta er i och prata med er i pausen, för att här finns det jättemycket tid och pengar att spara. Om vi ser till att samhällsplaneringen i Gävleborg är synkad med framtidens elnät. Verkligen. Men vart brister det någonstans då? Inte hos de kommuner som är här såklart, men de kommuner i Gävleborg som inte är här. Nej, men det är så här. Jag tror att man ska vara ödmjuk och säga att vi har inte riktigt tänkt på det här. Liksom, jag tror inte det är inte liksom unikt för Gävleborg, utan vi har liksom mera tänkt på var finns det vatten, var kan vi bygga vägar, och elnätet och liksom fibernätet har liksom man tagit för givet på något sätt. Och sen helt plötsligt, och nu när man ska göra om allt eller stora delar av det från grunden och modernisera alltihopa, så är det otroligt bra om man tänker igenom och liksom kollar att man gör saker rätt, och hur kan vi liksom göra det ännu smartare tillsammans. Så att jag skulle inte säga att någon av oss är dåliga, men att det finns liksom väldigt mycket vi kan tänka på nu istället för om 8-10 år. Du nickar, Katarina. Vad ligger bakom nickningarna? Ja, men verkligen. Vi har ju till exempel ingen som har ansvar för produktionsplaneringen. Att det finns tillräcklig produktion, att den är på rätt plats utifrån vad vi har för systemförutsättningar. Så det behöver ju... Det kanske vi kommer få ett sånt uppdrag, men det vet vi inte riktigt ännu. Vi lovar för det, att ni ska ha det uppdraget. Och så sen, det kommer nog bli så då. Ja, precis. Jag hoppas på dig då. Nej, men så att det är ju just det här att koppla ihop elnätsplaneringen, produktionsplaneringen och sen energiförsörjningsplaneringen och samhällsplaneringen. Och få in det liksom i översiktsplaner, detaljplaner, i regional utvecklingsstrategi, i RUFSAR och så. Och det har inte funnits behovet, eftersom vi har varit lite i förvaltande fas och sen kom det här jättesnabbt. Så har vi liksom, inte så riktigt där. Så. Och länsstyrelserna kommer också vara involverade i den här energiplaneringen. Så att, ja. Och regionen också?
Absolut, jag ville bara säga att det finns ju också en efterfrågan av någon form av regionalt ledarskap, och det tror jag vi i regionen och länsstyrelsen tar tillsammans och har jobbat med det här också. Och du var inne på energiplaneringen, den är ju jätteviktig och den måste göras på kommunal nivå, men man måste också göra på regional nivå. Det gör vi tillsammans nu länsstyrelsen och regionen. Så jag tror att på vilket sätt gör ni det från regionens sida? Nej, men vi har ju ett samordningsansvar i länet när det gäller tillväxtfrågor och regional utveckling. Och det här är ju en viktig fråga för vår tillväxt. Gör vi inte det här så kommer vårt län inte kunna växa. Och då har jag misslyckats i mitt uppdrag. Så att jag är väldigt angelägen om att vi gör det här tillsammans. Och jag tror att jag har fördelen. Jag är ju ingen tillståndsmyndighet. Jag är ju helt vid sidan om, så att när ni bråkar om tillståndstider så kan jag stå här och vara den här lite neutrala parten, tänkte jag. Det är en styrka för regionens del, tror jag. Jag ska komma till det, och jag vill bara, du som politiker, Patrik, vad tänker du när du hör det här om att det också behövs liksom de här, det är ett problem med 4 år i taget och så börjar det om och så får vi liksom ingen långsiktighet i det? Och det är väl det här, det är väl lätt här inne att kunna vara överens om att vi måste göra det här, men vi har ju också en verklighet som finns utanför de här väggarna, och det handlar ju om att det finns ju demokratiska processer. 4-årscykler såklart är både en möjlighet och ett hinder såklart. Jag tror vi måste hitta samsyn över parti- och blockgränserna för att kunna lösa det här långsiktigt. För jag vet också att industrin vill ju ha långsiktiga spelregler. Det är där vi hör också. Så det är en viktig del. Men sen har vi också en utmaning när det gäller just samhället. Opinionen som finns kring just de här frågorna, det ligger ju på oss politiker att hantera, men den är inte lätt, kan man säga. Det trycket som är utifrån just när det gäller, vi säger vindkraften, det är en jätteutmaning. Hur kan vi hjälpa er då, tänker jag, från näringslivets sida? Ja, men jag tror så här att vi hade ju tidigare, vi har pratat lite grann om vad ska vi göra, mycket om kunskap. Vi måste lära folk att, jag tror inte det, vi var inne på tidigare i det här idag, att vi måste få en känsla. Folk går på mycket på känsla, och kan man få känslan av att det här är liksom, det är bra, då tror jag det kommer bli mycket lättare. Vi hade exempel, vi satt igår kväll och pratade, och vi pratade havsbaserad vindkraftverk. Och det är klart, det är man generellt sett emot, blir man så. Men vi ogillar ju trålningen mer. Så om det är bra att vi kan förbjuda trålning med vindkraftverken, då kanske det är så att vindkraftverken har väldigt lätt att kunna byggas. Vi hittar något som är värre. Om man, ja, men det finns alltså, man måste, och då är det magkänsla man går på. Jag tror den är jätteviktig. Jag tror faktiskt inte riktigt att det här är inte en kunskapsfråga, för den finns, utan det är mer. Och sen är man rädd för det okända. Man vet vad man har, men inte vad man får. Ja, jag tror Johan vinkade lite tidigare. Jag tänkte bara säga kort. Jag tror så långt som möjligt så ska vi försöka få till en acceptans i samhället och en förståelse och tillstånd, så att vi bygger det där det behövs, inte där det får tillstånd. Och det är mycket av produktion som oftast hamnar till slut där de får sina tillstånd. Och då menar jag inte bara det här i Gävleborg, utan rent allmänt. Det byggs där det får tillstånd, inte där det skulle behövas. Och det är tillbaka till att det ena är att i den bästa av världen så skulle vi inte behöva lobba för att regeringen ska ge ett uppdrag till Svenska kraftnät för att lite grann styra var produktion ska vara. Utan snarare att samhället, det vet vi nog vad det skulle vara. Men de kanske inte får tillstånden där det skulle behövt byggs. Och då byggs det någon annanstans, och så blir det långa ledningsförsäkringar och väldigt långa ledtider. Då blir det ännu mer tillstånd. Och sen så är på något vis ekorrhjulet igång också. Så det gäller både nät och produktion. Så skulle vi komma så nära sanningen som möjligt och bygga så att man vet how does good look like. Hur borde vi ha byggt? Och hur stor blev avvikelsen? Annan försträckning, jättelånga led, mycket längre, fler tomter som passeras, ännu fler som kanske överklagar. Och längre sträckor, mer pengar, längre tid. Så det blir sällan bättre om det blir alternativa plan. Ofta så är vi pang på, och ibland lite väl pang på. Men det är den kortaste sträckan, mest kostnadsekonomiska, och det kommer fram effekten till industri snabbast. Alla andra detours blir ju motsatsen, oftast. Men jag tänkte på näringslivet, vad näringslivet kan hjälpa till med. Så näringslivet är ofta väldigt bra på att berätta de här historierna. Och berättelsen om varför samhället behöver jobben, utvecklingen. Liksom, motsatsen är ju att det är utflyttning och att det liksom stänger ner affärer och så. Den berättelsen är ofta näringslivet väldigt bra på. Och det behöver vi verkligen deras stöd och hjälp med. Och sen tänker jag också det här, bara tiden i sig som du är inne på. Att det är ofta innan någonting händer som man är orolig. Och kan man korta ner den här tiden av osäkerhet så är mycket vunnet med det också. Ja, absolut. Så att, ja, det tror jag. Bra. Det kan säga att det är en slags
konflikt, kanske den förståelsen som vi behöver kontra liksom elproduktionen och sådär. Men om vi också tar oss in i andra målkonflikter. Du var ju inne lite på andra målkonflikter som uppstår och som kanske gör att det tar längre tid än vad det egentligen skulle kunna göra, Katarina. Kan du utveckla det lite? Vad ser du som den största målkonflikten för att vi ska nå en elektrifiering och en grön omställning? Ja, alltså det kommer ju finnas målkonflikter och vi vill ju inte, alltså vi vill ha den demokratiska processen. Det viktiga är att vi så snabbt som möjligt får upp målkonflikterna på bordet så att vi kan hjälpas åt att lösa dem, tror jag. För att det är ju väldigt mycket olika. Jag menar, det kan vara försvarets intresse av att vi inte ska bygga högt. Och då kan det bli liksom, vi har till exempel tagit fram en ny stolpe för att vi ska kunna bygga och möta deras behov så vi kan möta deras förväntningar. Men då blir det ju mycket större intrång och mycket mer staket. Liksom. Då blir det en målkonflikt och så. Så att jag tror att om man kan samlas tidigt, titta på alla perspektiven tillsammans, då har vi lättare att hitta de bästa lösningarna, tror jag. För då kan man också lyssna och förstå varandras perspektiv och också förstå, ja men okej, här kanske det här perspektivet faktiskt har lite företräde. Vad säger du, Johan, på tema målkonflikter? Helt rätt. Och så, man ska inte naivt tro att det kommer inte bli någon som åsikt. Man ska med erfarenheten säga, ja, det kommer bli åsikt och man måste på något vis ta de frågorna tidigt. Och desto bättre man tar 360 kring en fråga så att man inte fattar beslut på en tårtbit och så rullar man vidare på den. Och sen fastnar den på något av de andra skälen, för ser du ju oftast. Så det har ju också vi i branschen att lära oss med, att så tidigt som möjligt, alla former av risker ska inte bara vi känna till, utan det ska även samhället känna till. För de kommer ändå komma upp, för det är så långa ledtider och det är bättre att man gör det så tidigt som möjligt. Bara en fråga som vi inte pratar om så mycket, som en självklarhet också kanske. Det är ju att det behövs massa folk för att också göra de här produktions- och nätinvesteringarna. Ungefär 8000 de kommande 3 åren för att det ska möjliggöras. Inte Gävleborg, men generellt sett, och det är ju stor del även här också såklart. Så det är även industri som behöver personal för att förverkliga de här planerna, men också energisektorn för att förverkliga de här planerna, så är det ju enormt stort behov av personal. Säger man att det är 1000 miljarder i nätinvesteringar och 67 miljarder här i Gävleborgsregionen, så kan man lite slarvigt säga att hälften är material och hälften är personal. Då förstår man att det är fantastiskt mycket människor som behövs också för att möjliggöra det här. Så att det är ju någonting som vi i branschen får jobba stenhårt med, så att inte det också blir en flaskhals. Mm. Ja, jag tänkte på dig, Per, som liksom ändå har det liksom totalt regionala perspektivet. Hur viktigt tycker du det är att det faktiskt också handlar om Gävleborg, att vi lyfter upp det så att det inte bara hamnar någon annanstans i landet? För oss i den här regionen så är det ju trots allt det som är primär. Ja, det är det som är det liksom viktiga. Det är ju egentligen bara Patrik och jag som är riktiga gävleborgare, där de flesta andra är ju ljusdalingar och gävlebor och sådär. Så att det är ju inte så att man med jätteglädje kommer att bygga 500 vindkraftverk till i Ljusdal därför det ska gå bra för något företag i Gävle. Utan jag tror att det är två saker jag tror är viktiga. Det ena är nationell, eller båda nationellt, en incitamentsstruktur som gör att de kommuner som räcker upp handen och säger vi kan vara med och liksom bygga. Men då vill man ju faktiskt få lite betalt för det också. Och de som får sina fastigheter får ett lägre värde ska naturligtvis få kompensation för det. Kan man jobba med den typen av incitamentsstrukturer så tror jag att man skulle kunna minska friktionen mot medborgarna. Så att det tror jag är en bra sak. Sen tror jag att vi lite tillbaka till det här att det är bra att bygga på rätt ställen, inte långt därifrån så att elektronerna ska ut och åka på motorvägarna, eftersom det ju är lite slitage där också, så att det kommer inte fram lika mycket. Liksom. Det är lite förluster på vägen. Och dessutom så liksom falnar intresset för att liksom ha... Jag tycker det är ändå intressant att se dem. Ljusdal och Ockelbo är våra två duktigaste kommuner när det gäller vindkraftverk. Och det finns liksom, eller åtminstone
för några år sedan så fanns det knappt ens liksom laddstolpar som man kunde få liksom någonting tillbaka för att man har varit väldigt duktiga, att man åtminstone kunde för en mycket rimlig penning liksom se till att man kan köra elbil. Så att jag tror att vi måste liksom titta på incitamentstrukturen, och jag tror att vi måste försöka att bygga där det behövs. Därför att då blir det ju också så här att invånarna i Gävle, om det luktar lite från något... Vi skyller ju alltid på Skutskärmen, även om det är Korsnäs. Va? Så, ja, det är utanför länet. Liksom. Men, ja, eller hur? Men det, då säger folk det luktar pengar. Det tycker jag bra. Och det är på något sätt rätt attityd. Och det måste vi ju få även när man ser de här lamporna som åker runt på de stora vindkraftverken. Att man förstår att det här är en del av att vi har det varmt och skönt och att barnen faktiskt har fått jobb här i Gävleborg och sådär. Johan? Jag tänkte bara flika in på exakt vad du sa här, att en del av samhällsacceptansen kommer också behöva stavas kompensation i någon form. Det finns ingen riksdagsmajoritet att häva det kommunala vetot. Så att då måste man jobba med andra verktyg. Annars är det en kombination av både att förklara varför det här behövs för din region med arbetstillfällen och skatteintäkter och välfärd och på annat sätt som är lite mjuka, men det kommer nog behöva kompenseras med lite hårda siffror också i kompensation, eftersom jag tror kommunalvetot kommer inte hävas, och då finns inte den delen i verktygslådan på nationell nivå lagstiftning, utan då måste man jobba med incitamentsmodeller. Sen kan förmodligen också vara med största sannolikhet något ramverk som är centralt, så att det inte är högstbjudande, för då är den som tar billigast betalt som kommer för all produktion, och så blir det en kamp om det istället då. Och då är man en ny på något vis segregering i vad saker och ting hamnar utifrån det. Och då finns det risk återigen att kanske all produktion byggs i andra geografier där man är villig att ta lägst betalt i kompensation för sin produktion, och då tillbaka till väldigt långa avstånd för att föra effekten dit och där och då den behövs. Då. Så där måste man tänka igenom. Jag är ändå för att man ska titta på ett sådant system, men man måste hitta ett system som funkar nationellt. Och ska man ha lokala dialekter, hur ska det tillåtas? Hur ska det funka? Det har jag inte svar på ännu, men det är en bra inriktning att titta på det. Bra. Jag tänker att vi ska tacka Katarina och vi ska tacka Patrik. Men innan ni får ner och sätta er så vill jag att ni... Nu är det ju redan, jag brukar säga, vad ska du göra på måndag? Men det är måndag idag, va? Så vad gör du på tisdag utifrån vad du har hört här idag, Katarina? En superviktig fråga för oss som vi lobbar för stenhårt är att vi ska få riksintresse för transmissionsnätet. Snodde du min fråga? Det behövs. Så det kämpar jag för varje morgon jag vaknar. Bra. Då får du gå och sätta dig, Katarina. Tackar. Det svaret. Tack så mycket, Katarina. Patrik, vad gör du imorgon, tisdag? Oj, oj, oj. 08.00. Oj, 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 oj. Jag ska faktiskt besöka till våra verksamheter, så att jag har lite annat att sköta också. Ja, det kanske är det du kan göra. Ja, precis. Det är väl en bra idé. Ja, nej, men alltså, jag tror just i den här frågan så är det så att vi hela tiden håller den här aktuell och hela tiden jobbar med att vi ska få till det här. Så att det gör vi, och tillsammans med Länsstyrelsen försöker vi också hålla ihop det arbetet så mycket vi bara kan. Bra. Tack så mycket, Patrik. Tack. Bra. Då tänkte jag faktiskt så här. Vi har ju en webbsändning som pågår som vi ska avsluta i tid. Så jag tänkte faktiskt ge er två som står för det här evenemanget och det här seminariet, Levi och Länsstyrelsen, tänkte ge er helt och hållet ansvaret att de här sista två minuterna så ska ni sammanfatta det här, och så ska ni tacka de som har tittat, de som är på plats här och de som finns i webbsändningen. Klarar ni det? Absolut. Ja, bra. Så då säger jag tack för mig och tack för idag. Varsågod. Då kan jag vara superkort och så då får du ta resten av tiden som har varit värd, och vi har fått låna ditt hem och slottet här. Jag vill bara tacka allt för ert deltagande både här och också ni som har varit på webbsändningen, som varit med och lyssna. Och vi har fått, vi var ju även här i förmånen och här igår också. Så att vi kommer definitivt när vi kommer hem imorgon reflektera av vad vi hört och vad vi har lärt oss här och vad som är akut och vilka utmaningar som vi har för att ytterligare ta steg framåt, att snabba på omställningen här i Gävleborg. Det kommer vi signa upp oss på från Levio. Härligt. Och jag vill tacka så jättemycket för ett väldigt bra eftermiddag tillsammans. Där
jag med flit försökt att börja lite mörkt vad som händer om vi inte ser möjligheterna. Och sen så har vi liksom steg för steg byggt upp det här till att vi liksom är taggade och vill köra igång på en gång och se till att det här blir så bra som det faktiskt kan bli. Och jag tror att om, visst är det så att den här webbsändningen kommer ligga ute ett tag också, eller är den live? Det får vi fråga någon annan om. Men jag tänker vi får tumme upp där, så svaret är ja på frågan. Ja, men strålande, därför att då tycker jag att man ska försöka, om man ser webbsändningen, och titta på den en gång till och ta ut de här små godbitarna, därför att här finns det saker som är viktiga och bra för hela Sverige. Och vi brukar alltid säga så här att vi delar gärna med oss. Det är, man kan kopiera saker som vi gör och så där utan några som helst problem. Så att låt er inspireras av det som vi gör nu, och gör det gärna tillsammans på något annat ställe i Sverige. För vi lånar med stolthet av andra regioner, anpassade till vår region. Ni klarar det nästan. Så vi säger tack för idag. Tack. Tack för idag. Tack så mycket, Per. Stort tack.